Pyuton. Jag ska bara kolla. Ser den. Läser kohonen så har vi A där. Har vi 6 dividerat med 2x. Addera med 1 är lika med 3. Vi börjar med addition. Så vi subtraherar båda led med 1. Så den här är 0. Så har vi 6 dividerat med 2x är lika med 2. Och sen jag brukar, när det är division och multiplikation, så börjar jag brukar börja med division. Eller täljaren. Så har jag multiplicerat båda led med 2x. Så att den här blir 1, inte 0, det blir 1. Så 6 är lika med 4x. Och dividerar jag nu båda led med 4. Så har jag x är lika med 3 halv. Om man förenklar det med 2 eller 1,5. Vi tar b. Då har vi x subtraherar 0,2. Dividerar med 0,1 är lika med 1. Om det är sådana lång streck så här, det betyder att täljaren är i parentes på något sätt. Så ni kan inte dividera direkt med, eller ni kan inte addera med 0,2. Det går inte. Men så vi kan göra bara är att vi multiplicerar 0,1 båda led. Så att den här och den där blir 1. Då har vi befriat täljaren på något sätt. Så har vi 0,1. Adderar vi båda led med 0,1. Med 0,2. Förlåt. 0,2. Det blir en 0. Så har vi x är lika med 0,3. Ni kan testa. Har vi x är lika med x minus 0,2. Vi vidare 0,1 är lika med 1. Så har vi 0,3. Så tar vi 0,2. Vi vidare 0,1 är det lika med 1 då. Så har vi 0,1. Vi vidare 0,1 är lika med 1. Det vet vi. När täljaren och nämnaren är lika så är det 1. Då vår x-värde är korrekt.